Nu ska vi prata om hjälpverb och infinitiv. Några exempel på hjälpverb är till exempel vill, kan, ska, får, måste, brukar, behöver och bör. Och tillsammans med dem använder du infinitiv, infinitiv av verben. Och infinitivformen hittar du i lexikon. Infinitiv slutar på vokal, till exempel titta, handla, prata, läsa, ringa, åka, vara, äta och dricka. Nästan alla slutar på A, titta, handla, prata. Men kortverben, grupp 3, till exempel bo, må och sy, de slutar på en annan vokal. Men du kan tänka att infinitiv slutar på A, för nästan alla verb slutar på A. Vi kan börja med hjälpverbet ska. Jag ska åka till Stockholm imorgon, eller jag ska spela tennis. Ska använder du när du pratar om framtid, alltså någonting du ska göra om 10 minuter eller om 2 timmar eller imorgon eller nästa vecka. Till exempel, jag ska åka till Stockholm imorgon. Jag har köpt tågbiljetter. Jag åker 8:30 imorgon bitti. Jag kanske ska jobba i Stockholm. Jag ska åka till Stockholm. Jag har bestämt att jag ska åka till Stockholm. Eller jag ska spela tennis. Vad ska du göra? Jag ska spela tennis. Jag ska åka spela tennis nu. Eller om 2 timmar. Hjälpverbet vill. Jag vill åka till Stockholm. Eller jag vill spela tennis. Jag vill åka till Stockholm betyder att det skulle vara roligt att åka till Stockholm. Jag tycker om Stockholm och jag vill åka dit. Jag trivs i Stockholm och jag skulle vilja träffa mina kompisar i Stockholm. Jag vill åka dit. Eller jag vill spela tennis. Jag tycker om att spela tennis. Det är roligt att spela tennis. Jag har lust att spela tennis ikväll. Hjälpverbet får. Får använder du när det är någonting som är okej att göra. Jag får åka till Stockholm imorgon. Min chef säger att det är okej att jag åker, att jag inte jobbar till exempel. Eller mina föräldrar, min mamma och pappa säger att det är okej att jag åker till Stockholm. Om man är liten, till exempel om man är ett barn. Eller jag får spela tennis. Det är okej att jag spelar tennis. Tennisklubben säger att det är okej. Eller mina föräldrar säger att det är okej. Måste. Jag måste åka till Stockholm imorgon. Det är viktigt, viktigt att jag åker. Det kanske är min chef som säger att du måste åka till Stockholm imorgon. Du måste arbeta i Stockholm imorgon. Eller jag måste spela tennis. Det är viktigt att jag spelar tennis. Brukar. Använder du när det är saker du gör ofta, många gånger, eller många gånger. Jag brukar åka till Stockholm. Jag är ofta i Stockholm. Jag åker varje vecka till Stockholm. Eller jag brukar åka till Stockholm en gång varje månad. Eller jag brukar spela tennis. Jag spelar tennis varje vecka. Jag brukar spela tennis på söndagar. Varje söndag. Eller nästan alla söndagar.
Bör använder du när du vill rekommendera en annan person att göra någonting, eller dig själv. Jag bör åka till Stockholm. Det vore bra, det skulle vara bra om jag åker till Stockholm. Eller jag bör spela tennis. Det är bra för min kropp om jag spelar tennis. Det är bra för min kondition. Och till sist kan. Jag kan åka till Stockholm imorgon. Jag ska inte arbeta imorgon. Jag är ledig och jag kan åka till Stockholm. Eller jag kan spela tennis. Jag vet hur man spelar tennis. Jag kan spela tennis. Jag är bra på det, eller ganska bra. Jag kan, jag vet hur man gör. Så du använder infinitiv efter hjälpverb eller efter att. Om du har ett annat verb, till exempel jag tycker om att spela tennis. Eller jag gillar att titta på film. Om du har tycker om eller gillar så använder du infinitiv sen efter. Och du kan använda två verb eller tre verb efter, och då blir alla i infinitiv. Till exempel, jag gillar att titta på film och spela tennis till exempel. Eller jag gillar att lyssna på musik, skriva och simma. Lycka till!